Prata svenska flytande med dagliga konversationer. En vanlig dag i mitt liv. Vill du lära dig svenska ord snabbare? Vill du ha bättre hörförståelse och bättre uttal? Den här filmen hjälper dig att bli bättre på svenska. Du får ta henne nu. Jag behöver också få sova. Va? Vem? Jaha. Vill du inte sova längre? Okej, jag går upp nu och nätter i veckan sover jag i ett separat sovrum för att få sova bra fram till 5:00. Då brukar den yngsta dottern vakna för gott och jag går upp med henne så att min sambo kan sova 2 timmar till innan jag kör till jobbet. Separat betyder att något är åtskilt eller för sig själv. 2 separata sovrum. Vakna för gott betyder att någon vaknar och inte planerar att somna om igen. Sambo, det är när 2 personer bor tillsammans i ett parförhållande utan att vara gifta. De delar ofta ett hem och lever tillsammans som ett par, men de har inte ingått äktenskap. Sambo är ett vanligt sätt att leva tillsammans i Sverige. 5 små apor hoppade i sängen, en ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svarade: inga små apor i sängen får vara. 4 små apor hoppade i sängen. Varje morgon brukar vara en utmaning att få min dotter att leka fint inne i badrummet medan jag tar en dusch. Hon vill ofta krypa in i duschen eller dra ner saker. Det har blivit svårare att duscha i fred nu när hon har lärt sig att krypa. Jag brukar spela barnmusik för henne och sjunga. En apa. Titta på hela filmen för att lära dig svenska snabbt. Utmaning, något som är svårt eller krävande att göra eller genomföra. Ta en dusch, det är ett annat sätt för att säga att duscha. Krypa, se bilden. Leka är att göra något roligt eller underhållande. Observera, i engelskan finns ordet play, men i svenskan har vi både leka och spela. Spela använder vi för sporter och instrument. Leka gör barn med sina leksaker eller lekar. Nu ska pappa fixa lite frukost innan jag måste köra till jobbet. Här är lite gröt med äppelmos. Min dotter brukar få leka en stund medan jag klär på mig och sen sätter vi oss tillsammans i köket och äter frukost. För min del blir det ofta yoghurt med banan och granola medan dottern äter gröt. Fixa eller fixa frukost betyder här att ordna, att man tar fram, men fixa kan också betyda reparera eller lösa något. Gröt, se bilden, äppelmos, här bredvid, och granola. Om ni tycker att jag har förtjänat er prenumeration så tryck på gilla, prenumerera och sätt på notifikationer. Det är dags för mig att köra till jobbet, hjärtat. Hoppas att du kunde få lite mer sömn. När vi har ätit frukost går jag och borstar tänderna och fixar frillan. Därefter leker vi en stund innan jag går och väcker min sambo vid 7-tiden. Det är dags betyder att tiden har kommit för att göra något eller att något ska hända. Hjärtat betyder i texten älskling, annars se bilden. Sömn när man gör verbet sova
till ett substantiv, en sömn. Frillan betyder frisyren, fixa frillan betyder att göra håret fint. Väcka är att få någon att vakna från det att man sover. Hej då mina finisar! Ha en mysig dag! Älskar er! 6:15 säger jag hej då till familjen och kör ut bilen från garaget. God morgon Sverige! Välkomna till Lyssna på vanlig svenska där jag pratar med normalt tempo och använder ord som jag gör med familj och vänner. Spelar jag in min vlogg Lyssna på vanlig svenska i bilen på väg till jobbet. Eller lyssnar jag på musik eller på en podcast om virtual reality. En vlogg är en form av videoblogg där någon delar med sig av sina tankar, upplevelser eller dagliga aktiviteter i form av ett videoklipp. Virtual reality, jag ser bilden. Podcast är en digital ljudfil eller serie av ljudfiler som man kan lyssna på via internet. Podcast fungerar ungefär som radioprogram. 7:15 kommer jag fram till skolan där jag jobbar och parkerar bilen. Jag ställer in min parkeringsskiva och tar upp min väska ur bagageluckan på bilen. Sen promenerar jag in i skolan. Parkeringsskiva, bagagelucka. 8:30 börjar min första lektion. Idag är det en genomgång av verb. Närmare bestämt skillnaden mellan perfekt och preteritum. Preteritum används vid en händelse i dåtid när man tänker på en speciell tidpunkt och också handlingen är slut. Exempel: jag reste till Spanien förra veckan. Jag solade, badade och dansade. Jag kom hem igår. Perfekt används i dåtid när tiden är obestämd eller när tiden inte är viktig. Till exempel, jag har gjort läxan. Här är det handlingen som är det viktiga, men vi säger inte när. Perfekt används också vid en aktivitet som har börjat i dåtid och som fortfarande pågår. Till exempel, jag har studerat svenska i 3 år och det betyder att jag fortfarande studerar. Eller är det tiden som fortfarande pågår och inte är slut? Till exempel, jag har varit i skolan idag. Jag har cyklat till jobbet den här veckan. Testa dig själv på preteritum och perfekt. Nummer 1. Banken, klockan 9, klockan 4:30 igår. Leta efter tidsord. Är tiden slut eller fortsätter den? Nummer 2. Jag, tidigt hela veckan. Verbet är vakna. Tiden är inte slut här. Och vad använder vi då? Nummer 3. Jag såg inte bilen när jag, över gatan. Titta på verbformerna i denna meningen för tips. Nummer 4. Han, på SFI i 7 månader. Han trivs väldigt bra. Handlingen pågår. Och vad ska vi då använda? Nummer 5. Jag, läxan. Handlingen är avslutad och i dåtid, men tiden är inte viktig. Nummer 6. Vi, till Spanien 2019. Är tiden slut här? Testa dig själv. Här kommer de rätta svaren. Banken öppnade klockan 9 och stängde klockan 4:30 igår. Tiden är slut igår. Preteritum. Jag har vaknat tidigt hela veckan. Hela veckan, tiden är inte slut. Perfekt. Jag såg inte bilen när jag gick över gatan. Båda verben måste ha samma tempus. Han har studerat på SFI i 7 månader. Han trivs väldigt bra. Ja, han studerar fortfarande. Handlingen fortsätter. Jag har gjort läxan. Tiden är inte viktig. Vi reste till Spanien 2019. Tiden är slut. Hej mamma!
Hur är läget med er? Har ni gjort något kul idag? Hej! Allt är bra! Vi har varit på Erikshjälpen och lämnat bort några av våra gamla saker. Nu tittar jag på TV och pappa, han är ute i trädgården och klipper gräset. När har du tid att ses? På vägen hem från jobbet brukar jag ringa mina föräldrar, någon kompis eller min sambo för att höra så att allt är bra. Om jag har pratat mycket på mina lektioner, men då väljer jag att bara lyssna på musik och ta det lugnt istället. Så skönt att ni börjar rensa saker inför er flytt. Säg bara till om ni behöver hjälp. Jag är ju pappaledig på onsdag, så ni får gärna komma och hälsa på. Tack för erbjudandet. Vi tänkte rensa garaget nästa helg, så vi hade uppskattat all hjälp vi kan få. Onsdag passar bra. Vi dyker upp i 12-tiden. Hej då, ses på onsdag. Om ni tycker om mina filmer så tryck på prenumerera och gilla-knappen. Det hade jag verkligen uppskattat. Hej finisar! Så skönt att vara hemma. När jag kommer hem från jobbet brukar hela familjen sitta en stund tillsammans och leka och prata. Hej! Är du inte rädd för att pappa råkar hoppa sönder din studsmatta? Nej då får du ju bara köpa en ny. Under sommaren har det hänt att jag och äldsta dottern gått ut och hoppat studsmatta som står i vår lilla trädgård. Som lagar maten. När den är klar äter vi tillsammans i köket. Äldsta dottern vill ofta titta på iPad när vi äter, men det tycker vi är en dålig idé. Därför har vi infört en ny regel att alla skärmar är förbjudna när vi äter. Vi pratar om allt som hänt under dagen. För det mesta betyder oftast, eller i de flesta fall, majoriteten, över 50%. Införa betyder börja använda eller tillämpa något nytt. Till exempel som här en ny regel, en ny lag, metod eller idé. iPad, se bilden. Alla skärmar är förbjudna. Det var en gång en kung och drottning som levde i ett stort och vackert slott. De hade 2 små döttrar. Prinsessorna älskade att leka med varandra. En dag kom en... Jag och min sambo brukar turas om att läsa sagor för vår äldsta dotter. Hon älskar allt med prinsessor och hästar. Så de flesta böcker handlar om hennes favoritsaker. Ibland får hon för sig att hon ska härma när man läser. Jättekul tycker hon, men jag är inte lika entusiastisk över det. En saga, det är en fantasifull berättelse, ofta skapad för barn. En kung och en drottning. En häst. Ett slott. Turas om, en gång du och en gång jag och sen en gång du. Typ varannan gång. Få för sig, börja tro något eller tänka något. Till exempel att få en idé. Härma betyder att imitera eller kopiera någon annans beteende eller tal, rörelser eller handling. Entusiastisk, att vara mycket ivrig, positiv och engagerad i något.
4. Nyligen försöker jag lära mig spela golf. Det går inte så bra. Jag väljer att spela med min kompis Dennis, för vi är lika dåliga. Och då känns det bättre när det går dåligt för mer än bara mig själv. Det är svårt att få tid till golf när man har små barn. Men jag tänker att 4-5 rundor varje sommar är lagom. Det är också ett bra sätt för mig att umgås med min syster och hennes familj, eftersom alla i familjen spelar golf. Träning har alltid varit en viktig del av mitt liv. Större delen har jag tränat 5-6 gånger i veckan. Nu när jag har fått familj blir det kanske 1-2 gånger i veckan när barnen har somnat. Tyvärr är energin inte på topp så sent på kvällen, så jag sitter och tittar mycket i mobilen under mitt gympass. När barnen har lagt sig brukar jag spela paddel. Vi har match 1 gång i veckan i en paddelserie. Om jag har tid och energi tycker jag om att spela spel i virtual reality och testa nya program som kan vara användbara i skolan för elever som vill lära sig och träna på språk. En liten hemlighet som inte många känner till är att jag är beroende av glass och popcorn. Varje kväll står detta på min meny efter kvällsmaten.